sista matchen i Katrinsgruppen spelas mellan Katrins IF och Vasalunds IF. Vasalunds IF ställer sig på en av dem. Nummer 10, nummer 11, Alva Gunnery. Nummer 3, Benjamin Pagliotti. Nummer 19, Leo Stäver. Nummer 9, Emil Pejman. Nummer 2, Georgios Katagliani. Nummer 1, Jones Sey. Nummer 8, Lea Hedlund. Nummer 9, Vincent Eriksson. Nummer 11, William Andersson. Nummer 13, Elliot Lindström. Nummer 14, August Sandberg. Nummer 22, Seis Ali Hindi. Nummer 37, Zakaria Eno. Nummer 40, Julia Fakari. Nummer 50, Oskar Arnhammar. Emil! Full fart press! Ingen halv press! Emil med killar!
Lucas! Det går ut!
hållet. Väldigt högt från hållet. Du kommer inte sätta press på dig, Aka! Thank you.
Ja, jag syns först. Ja, ja. Boys, vi måste sätta press längre upp i banan. Vi har pratat om det här, eller hur? Orka! Det är du som snackar, inte han. Det är 4-2. Då ska vi inte killa.
spela som vänsterback på längre. Yes. Nej, inte du Abbe. Nya löpningar. Det är lite mer. Lucky fish. Det är bra.
dig, Vince. Oskar, du måste falla av oss spelboll. Är du med? Ja, vänd upp, vänd upp. Kom med igen. Bra. Ja, vänd, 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 vänd. Japp, nu flyttar vi. Ge fram. Men vi kommer in i bil. Ja, ja. Kom igen! Säg! Kom igen! Kom igen!
killar. Bak till det enkla och flytta bollen. Det här skulle komma, det visste vi. Det är bra nu. Höj upp killar. Nu är ni på planet och ska fixa till det lite. Hej ingenting.
I den 37:e minuten flyttar sig personledningen genom nummer 22, Seif Al-Hindi. Nej, stopp med mig!
killa. Kom igen nu! Nu på! Bra Arnar, bra Nemio! Yeah.
till. En minut kvar, Oskar.